Ja, då ska vi putta med en friend. Och jag sätter den. Jättemycket Anheuser. Ace. Åh, han acear. Snyggt. Pricka gaffet, fint. Den går igenom. Bra, bra, bra. Så inte riktigt kastet, men... Fint. Kan vi få ett... Malte, får vi se på ett julaftons-ejs nu? Jajamän, julaftons-ejs på tal. Jag har hittat den en gång förr.
Me and Ian. Oh, arkad. Rulla lite. Det är ett fint kast. Oj vad bra. Upp. Jävlar. Pappa parkar, kommer ta. Ja. Oj, oj, oj! Gå i! Ja då! Highlight putt! Snygg buddy! Vad kan det vara? Typ 15 min putt som Alex hade.
du en bra putt. Peace, som viktigt folk säger. Ja, Robian. Det är nej. Fan! Jag fick det på film när du nästan nejsade, Björn. Vad säger du? Yes! Yes. Fast, men du nejsade ju inte. Ja, jag satte den.